Hej! Vi ska ge dig några förslag på hur du kan komma på en filmidé. Vi ska göra en fiktionsfilm och vi vill komma på vad filmen ska handla om och vilka filmen ska handla om. Först ska vi bestämma vilka filmen ska handla om, alltså filmens karaktärer. Det behöver inte alltid vara människor utan det kan vara till exempel seriefigurer eller utomjordingar. Ofta så ser publiken en person med den andra personen i filmen. Den personen kallas för huvudperson. Eller protagonist som det heter på filmspråk. Huvudpersonen brukar oftast ha ett mål eller ett problem som ska lösas. Men det brukar alltid vara någon eller något som står i vägen för huvudpersonen. Den personen eller det problemet kallas för huvudmotståndare. Eller antagonist som det heter på filmspråk. För att komma på några intressanta karaktärer ska vi göra en övning med post-it-lappar. Tänk på att huvudpersonen behöver inte alltid vara god och att huvudmotståndaren behöver inte alltid vara ond. Med hjälp av post-it-lappar så ska vi skriva ner så många olika egenskaper som vi kan på under 2 minuter. Nu ska vi välja ut några lappar så vi kan få fram en intressant huvudperson. Nu har vi tagit fram egenskaper till huvudpersonen. Vi ska göra samma övning igen och ta fram egenskaper till huvudmotståndaren. I en fiktionsfilm är det oftast något eller någon som står i vägen för filmens huvudperson. Huvudmotståndaren behöver inte alltid vara en person utan huvudpersonen kan även vara rädd för något, till exempel en leksak, en växt eller ett monster. Med hjälp av de här egenskaperna har vi nu fått fram en huvudperson och en huvudmotståndare. Okej, nu ska vi komma på vad vår film ska handla om. En huvudperson brukar oftast ha ett mål eller ett problem som måste lösas. På filmspråk brukar det kallas för huvudkonflikt. En huvudkonflikt behöver inte vara 2 personer som bråkar, utan kan också vara ett problem som behöver lösas. Till exempel att du är kär i din bästa kompis, eller att våga följa sina drömmar. En annan övning du kan göra för att komma på vad din film ska handla om är att utgå från egna erfarenheter. Då kan du inspireras och utveckla en berättelse med hjälp av dina karaktärer. Om du är i grupp så kan du berätta om till exempel någon gång när du blivit rädd eller någon rolig händelse från när du var liten. Du har säkert varit med om massor av intressanta saker. Det behöver inte alltid vara dramatiskt utan det kan handla om precis vad som helst. Det kan handla om när du gick och köpte lördagsgodis eller om läxorna i skolan. Ett annat sätt att komma på vad filmen ska handla om är att börja med slutet. Kom på hur filmen ska sluta och utgå därifrån. När du har kommit på om vad och vilka filmen ska handla om kan du börja planera inför filmens dramaturgi. Det ska vi prata mer om i nästa avsnitt av Filmrikets filmskola. Hej då!